Ja, men... Ja, nej, men nu står ju lacken och tråden på schemaläggningen som jag har fått inlagt i där då. Och då är det så här va, att vi har lovat att komma lite grann då till ert klassrum för att statuera lite dålig exemplar som du får ta lärdom på då. Att inte hamna på den felaktiga foten på samhällelig på spiral på den. Och då ska vi ha lektion nu då i, vad heter det, social disorienteringen. Men vad fan tror den? Peka inte på alla det hela tiden. Nej. Jag vet inte vilka mer om det är. Ja. Nej. Men det är väl på en elevsituation du har sagt det här på nu, eller hur? Ja. Ja, fan! Ja, men... Och det här har vi tänkt... Ja, men det kommer till att bli en ganska personlig lektionstid då. För vi ska gå till botten här då med olika känslomässiga som vi har emellan oss två då. För vi, alltså, vi känner varandra alltså, utanför, innanför, alltså, så inuti helvete bra faktiskt. Ja, men jag har varit hemma hos dig så jävla mycket. Ja. Alltså, vet du, alltså, det var ju till och med så pass att du var ju lillebror till mig en period. Kom du ihåg det? Ja, men, lillebror är på tag. Ja, vad fan, han sa ju hunden till mig. Vad skön. Ja, till mig sa han, ja, nu har du fått som du vill. En lillebror. Och så sköt han stövaren istället. Och då flyttade jag in i hundgården, ja. Nej, men, och under den här, vad heter ni, lillebrorperioden som jag hade där, då födde jag upp en liten bäverjävel, ja, på mentolcigaretter, alltså. Kom du ihåg det? Va? Ja, kom ihåg det? Vad fan, det var ju jag här. Jo, nej, men visst, vet ni, jag trollade lite cigarettbäver med den här jäveln, vet ni. Men alltså, sju dagar klarar du alltså bara mentolcigaretter. Ja. Alltså, fan, det är ju bra det. Ja. Är det? Ja, det är riktigt jävla bra det. Ja. Sen var jag tvungen att ta en paus. Och en break. Men du fick stora ögon, minns du det? Ja, det var gulle. Ja, men, det var gulle. Kom igen nu, Bengan, vi tar en till! Försiktigt, Manga, du är fortfarande snusfull. Sitter du och skrattar åt mig? Eller skrattar du med mig? När du sitter och skrattar åt mig som en jättelösta grej. När jag svalde min snus, jag var skrattad. Sväller i min tulta. Det är att det röktar sig ont! Nu är det bra, Manga. Ja, oh, jag känner det själv. Ja, nu är det bra. Ska vi gå och få en kopp kaffe, tror jag. Tänk att en sån liten snus kan göra så stor skada på en ung man. Ja, tänk. Ja, men vad heter ni? Under den här perioden som vi hade där, då satt ju du väldigt mycket i badkaret. Ja, det blev som mitt andra hem. För att det var aldrig någon som kom och hämtade en eller? Nej, alltså du blev ju kvar där, i badkar. Ja, utan mat. Men
var ju då, det var ju då du kom på den här uppfinningen, var inte det? Badkarsmat, var inte det? Ja, fan, för då var jag så jävla hängrig. Ja. Men jag tror vi får ta stanna upp lite på lektionen här nu och berätta lite om den här badkarsmaten. För jag tror intresse på slaget är jävligt stort på den. Ja, det var det. Kalaspiffar. Ja, men. Ströbröd. Och pälvemos. Ja. Vad är sån här påssås? Påssås. Ja, man blandar det där i badkaret. Och fan, det där kunde du ju fan klara ett par dagar i badkaret på det där. Men och sen så börjar ju tråden på att sälja den här badkarsmaten alltså. På paket, alltså på riktigt, på Konsum och allting, vet ni? Ja, och det gick jävla bra, Harry. För att jag hade slogan. Häll badkarsmat i kare, slipp allt jobbigt från barnen. Och alltså, den där slogan tog skruv, alltså. Alla ville ha den där. Så inuti helvete, ja. Men vet du det, alltså den fungerar ju fan inte heller. Den där badkarsmaten eller? Nej. Har du klagningsmål på min produkt? Jag vet ju att det har den. Ja, fan då är det. Ja, men den rymdes ju inte den där badkarsmaten eller? Nej, fan då är det. Ja, men vad, ute havel jag eller sån där? Hade jag väl någon guldkant med någon badkar eller sån? Nej, men det satt väl du? Jag fick ju sitta i diskon, ja. Utan, vad heter ni, beningsutrymme eller vad det heter. Och vad hade du tänkt, vad fråga? Vad hade du tänkt att man skulle rymma den där badkarsmaten då någonstans där? En liten jävla kalaspiff. Ja. Kan du väl för fan få plats med vad fan som är? Ja, okej. Men då... Då är det ju slaskmat i sådana fall, eller hur? Ja. Och då är det ju inte någon uppfinning av dig, eller? Nej. Men slaskmat kan ju vem som helst uppfinna. Ja, okej. Men då måste du ju ha en slogan på det också. Ja. På slaskmat, eller hur? Ja. Och det har du ju inte, eller? Nej. Alltså, du är så jävla bortskämd, tror jag. Sitta i badkar och lapa på sås. Jaha. Jag satt i diskon, ja. Ta med fan varje vaken stund fram till jag var 15. Utan mat. Ja, men ska du ta och säga något på avslutningen nu då, tråden, och runda ihop den här lektionen, knyta ihop säckningen? Ja, vill jag. Ja, säg då. Ja. Dålig uppväxt kan nog vara bra. Ja, men.